I sydväst brann stjärnan över lagunen där han sett henne vada när hon var liten. Och det var i ljuset av denna stjärna som han på ett gulnat papper läste den dikt som han skrivit till henne för 35 år sedan. En dikt fylld av pampaslivets och de ändlösa lagunernas ödslighetsstämning och utformad som en gåta. En gåta som Maria nu för länge sedan hade löst. Jag är molnet i fjärran som flyr med nattens skuggor, som flyr med nattens skuggor för dagens bländande sol. Jag är handen som silar månens ljus i ditt fönster, månens ljus i ditt fönster. Strålen du låg åt i vaggan, jag stjärnan i ödslighetens tysta lagun som glittrar i dina drömmar.